Hej, Preppertankar här. Idag så tänkte jag att ni ska få vara med mig när jag lagar lite lunch. Jag hoppas ni ser mig bakom röken här, för jag kan inte styra över åt vilket håll vinden går. Men det verkar som att den går ditåt för det mesta. Jag ska käka lite lunch. Jag ska göra fläskpannkaka i min gjutjärnspanna. Och jag har blandat pannkakssmet innan jag drog hemifrån. Jag har med mig lite rimmat stekfläsk och så lite rårörda lingon där. Vi kör igång. Jag börjar med att skiva upp stekfläsket. Jag får se hur mycket. Jag tror det blir 2 ganska rejäla pannkakor av det här. Fläskpannkakor då. Så jag brukar göra så här. Jag kör först på längden. Så att jag får ungefär hur breda jag vill ha dem. Sen så kör jag så här och bara vanligt. Och jag kommer ställa den här rakt på, alltså stekpannan. Det är ju en gjutjärnspanna då. Så jag kommer ställa den på jag har fått en jättefin glödbädd här framför mig. Det tog typ en timme. Men ställ den på en glödbädd. Ställ inte på där det är liksom eld. Ställ dem inte uppe på själva veden så att säga. Utan ställ den mitt på en glödbädd bara. Liksom. Du kan dra undan lite glöd åt sidan och så bara köra det där då. Så där, jag tror att det blir hälften tror jag räcker. Vi slänger på den där. Lite aska i pannan, det gör absolut ingenting. Så där, vi kör hälften tror jag ungefär. Jag tror det blir bra. Så där någonting. Så. Den där kan vi lägga undan så länge. Jag kan blåsa lite grann här också. Tar ju en liten stund innan det här. Jag har inget fett i pannan heller. Den är ju redan preppad den här pannan. Jag har ju bränt in den några gånger och jag har stekt i den ett par gånger hemma och så en gång ute. Så det här är faktiskt bara andra gången jag använder den. Det är något märke som heter Lodge tror jag. Och jag vet inte hur stor den här är. Om jag skulle gissa på så är den runt 20 cm i diameter. Ganska liten. Och det blir ganska bra för en person. Den är väl typ lika stor som en Trangia 27 stekpanna. Nu hör man hur det börjar steka i pannan. Den här fläsket kommer ju som sagt släppa fett. Så jag kommer inte behöva ha någon smör i. Jag brukar ha smör i smeten faktiskt. Smälta smör och hälla ner i smeten när jag är hemma. Eftersom där kör man ju liksom non-stick stekpannor, i alla fall jag. Då har jag fettet redan i smeten. Jag tycker det är lite smidigare. Men här så behöver jag inte ha det eftersom att ni kommer se sen att det kommer bli jättemycket fett i pannan från det här stekfläsket då. Jag stänga igen den här. Det var lite safter från köttet. Och här har jag lingonsylten eller rårörda lingonen. Den har läckt lite grann. Så att min kökshandduk som höll om den blev lite fläckig, men det gör ingenting. Vi är ute i naturen. Det här blir ju kanon.
Alltså det är ju perfekt att köra gjutjärn ute. Det är så mysigt. Det är nästan så att man kan tänka sig tillbaka till de gamla tiderna. 100 år tillbaka eller sådär. Eller längre. Men då var det kanske folk som var ute i skogen som kanske var jägare, kanske var luffare, kanske var, vad var mer? Finns det för såna här rallare och såna här grejer? Som höll på och arbetade ute i skogen eller rörde sig mycket genom skog och sådär. Ja, det här blir ju supernice. Så jag tänker låta det stekfläsket då steka på ordentligt. Så att det blir liksom knaprigt då. Och sen så häller jag på smeten och låter det stekas då till en fläskpannkaka. Vanligtvis brukar man ju kanske göra det här i ugnen. Men det blir ganska bra ändå för att det är ganska varmt runt omkring här ändå. Det finns ju även såna här Dutch ovens med ett lock. De kan man ju också köra. Då blir det säkert ännu bättre kan jag tänka mig. Det blir super. Det får hålla på och steka här i några minuter. Som sagt, det är min lunch det här. Jag är ledig idag. Så jag passar på att komma ut. För att man mår bra av det. Se till att komma ut ni också. Det behöver ju liksom inte vara så här ute i skogen eller vid någon sjö eller så. Men gå ut i någon park om ni har det nära. Ta er ut bara. Nudda gräs som man brukar säga. Kidsen brukar säga det, nudda gräs. Ja, det är december. Jag sitter här, det är den 18 december. Och det är liksom plusgrader. Det är julafton om 6 dagar. Känns helt sjukt. Det är typ 4 plusgrader. Känns lite konstigt men det är också ganska skönt för då kan jag vara ute och göra mitt content här. Det är väl ganska bra. Alltså jag hade ju gärna velat att det var snö alltså. Jag har ju längtat efter att få göra lite content här med när det är snö och lite kallare. Men det kommer förhoppningsvis kanske i januari eller sådär. Vi håller tummarna. Så jag har lite grejer i pipelinen som jag vill spela in. Som har med snö och vinter att göra. Det känns lite dumt att göra de grejerna när det inte är vinter. För jag vill att ni ska se hur det funkar i snön. Och när det är riktig vinter. Inte bara att jag snackar om det. Men ni kanske kollar på det här om ett halvår. Eller ett år eller ännu längre. Då kan ni gå tillbaka och titta på de här gamla klippen. Ja, vad mer? Det har gått ett år här då och jag har kollat på lite olika grejer så där som jag ska göra reviews och så på. Lite olika knivar, sågar. Jag har en ny såg jag ska reviewa så småningom. Lite knivar jag har kollat på. Jag ska kolla på lite budgetknivar. Och köpa en eller två och göra review på dem. För man behöver inte ha jättedyra knivar.
Alltså, jag har ju min fällkniven A1 som jag tycker är sjukt bra. Den håller ju för typ allting. Jag skulle vilja säga att den är nästan optimal för svenska förhållanden. Men det finns andra knivar som kan fylla den rollen också, även om de kanske inte är lika extrema. Men de är däremot billigare. Och det tycker jag är bra. Så jag har lite sånt jag ska göra då. Och det kommer så småningom. Nu börjar det blåsa lite grann i alla fall. Se om handtaget är varmt här eller om jag behöver ha. Ja, jag behöver nog ha någonting där. Ska jag köra handduken här kanske? Jag tänker jag ska blåsa lite grann här under och se om jag får igång lite mer. Sådär. Det är lite kvar här tills det börjar bli krispigt då, så att det är inte riktigt 100 här. Behöver steka ett litet tag till. Vad mer? Jag funderar på att köpa nytt tält då. Men det är lite längre fram. Jag vet inte riktigt när det blir. Men så det kommer bli ett nytt sånt. Jag kommer reviewa mitt Snugpack bunkertält som är ett 3-mannatält. Men det kan man inte sova 3 man i, kan jag säga. 2 max. Men det är ett väldigt bra tält. Det är ett ganska nice 4-säsongers tält faktiskt. Nu börjar det bli lite mer stekt här. Lite knapigt, så alldeles strax så ska vi... Hör ni hur det sprakar? Det låter väl härligt det där. Alltså, laga mat ute så här, det är ju bland det bästa som finns, tycker jag. Allt smakar gott nästan. Så där, nu börjar det bli riktigt nice här med stekytan. Jag ska visa er lite grann här snabbt. Så där börjar det se ut. Inte riktigt färdigt tycker jag. Jag vill ha ännu lite mer krispigt. Sen så kommer jag bara hälla ner smeten rakt ner i pannan då. Jag kommer först fördela ut fläsket så det ligger jämnt i pannan. Jämnt fördelat så att säga. Och sen så häller jag ner smeten lite försiktigt. Det är nästan så att det blir friterat i sitt eget fett här. Ja, det luktar jättegott. Någon minut kvar här ska jag säga. Eller kanske 1 minut. Man vill inte ha det så att det blir helt sönderbränt i alla fall.
Men Lodge gjutjärnspanna. Helt okej. De är ganska billiga också dessutom. På nätet. Jag tror jag betalade 150 spänn för min. Det var förra året. Och så City Summit hopfällbar stekspade. Den här är ju grym alltså. Den blir ju jätteliten när man fäller ihop den. Den har jag haft mycket nytta av, speciellt när man ska steka liksom. Och den får ju plats i nästan alla väskor och liksom. Den är väldigt smidig. Så där, då kör vi lite. Ska skaka den här först faktiskt. Så det inte blir några klumpar som lägger sig i botten och så där. Så där ja. Det blir kanon det. Och jag har ju gradering här så att på sidan så jag kan nog ta lite till där. Så där tror jag. Nu har jag tagit ungefär hälften. Så. Nu vill jag nog inte ha den alldeles för nära där, för jag vill inte att det ska bli så himla snabbt stekt, utan jag vill ju liksom att det ska gräddas ganska långsamt, för annars kommer det bli bränt i botten. Lite bränt gör ingenting, tycker jag i alla fall. Det är det. Det hör nästan till så här när man är ute, tycker jag. Jag vill nog inte att det ska vara helt perfekt heller. Se här. Jag flyttar den lite till tror jag. Där bet han mig. Kommer jag åt lite grann där, vet du. Så kan det gå. Jag får nog flytta runt den lite grann, för den ligger lite nära vedträt där, som lite mer varmt där. Lite mer varmt. Lite varmare där borta. Ja, det ser ganska bra ut faktiskt. Det blir ganska, jag kanske skulle ha hällt av lite mer fett liksom, för att det, nu är det nästan som det är ett fettlager som flyter ovanpå här. Så där. Det var lite mygga som hamnade i maten. Till och med myggorna vill ha fläskpannkaka. Hur sjukt är inte det? Ja, den får stå här ett tag. Så där. Det här blir nog bra. Nu tror jag inte det är lika varmt där under heller, så att nu står det och småputtrar. Ja, jag vet inte vad jag ska säga med det här är sjukt nice alltså. Jag är faktiskt inte jättelångt hemifrån heller. Jag är ungefär en halvtimme med bil. I ett område som heter Siggefora. Väldigt fint här. Och det är nära stan också. Det brukar inte vara så mycket folk här heller. Man får vara relativt i fred om man vill det.
Vi ser hur det här blir. Den kanske blir lite bränd i botten. Jag vet inte. Det blir inte världens finaste fläskpannkaka, det kan jag säga. Men den kommer nog bli god. Ja, det vart inte så bra det där. Men det blir bra ändå. För mig duger det. Vi räddar den här lite grann, vet du. Vi steker på lite grann. Ser vi kör in den lite till kanske. Använder den här till att få lite mer glöd här. Det gör ingenting om det elden slocknar här, för att jag ska ju ändå bege mig hemåt efter jag har käkat. Så det gör ingenting. Så nu är det nästan perfekt med glöd här. Det gör absolut ingenting. Ja, skön dag. Det rinner en liten å här borta mellan två sjöar. Där har bävern byggt en damm också. Och ja, fin liten sjö det här. Jag har varit här och fiskat några gånger och så. Förr i tiden så hade de faktiskt regnbåge i den här sjön, men inte längre. Men jag tror det var ganska länge sedan också. Ja. Det finns en badplats på andra sidan där borta. Så det är liksom inte helt ute i bushen det här. Men det gör ingenting tycker jag. Det är liksom... det är tillräckligt långt bort för att folk inte ska åka hit. Av slentrian så att säga. Nu ska vi se här hur det blir. Ja, det blir ju nog någon pannkakssörja typ. Det är faktiskt första gången jag gör pannkaka i den här pannan utomhus. Så det blir ett litet test. Men det är lugnt. Det kommer säkert bli väldigt gott ändå. Med det där stekta fläsket, och även om pannkakan inte ser så... det ser inte... Den är ju trasig nu liksom. Det gör ingenting. Jag kommer äta ändå. Jag är hungrig. Jag bara käkat frukost innan jag lämnade barn på skolan. Och nu är väl klockan säkert 1 eller någonting. Så det är ju en... Får se. 5,5 timmar sedan jag käkade. Nej, 7 timmar är det till och med. Sen så ska jag inte glömma sen innan jag går och hälla vatten på glöden då. Man ska alltid släcka efter sig. Och det är bra att jag är vid vatten, för att pannan kan ju inte lägga i ryggsäcken när den är varm. Och gjutjärnspannor, de tar ju väldigt lång tid på sig att kyla ner sig. Så jag kommer ha den stående här på vid sidan av här medan jag käkar. Och sen så kommer jag kyla ner den i sjön helt enkelt. När den inte är jättevarm. För man ska inte kyla ner en gjutjärnspanna när den är supervarm, för då kan den spricka faktiskt. Så gör det efter den börjar svalna ordentligt. Nej, men nu vill jag äta. Jag vill inte vänta längre. Nej, vi kör nu faktiskt. Jag vill faktiskt äta nu. Det här blir ju nice alltså.
Ja, den faller isär, men det gör ingenting. Det ska ändå ner i magen, som en lärare sa till mig förr i tiden. Där kan vi slänga på glödbädden, för det brännas bort under tiden. Så där. Då kör vi på lite lingonsylt här då. Ska vi se hur jag öppnar den där. Där finns det en liten öppning. Nähä. Ja, det var ju svårt. Det är inte jag som brukar använda den här i vanliga fall, utan frugan. Ja, det där var ju jäkla bökigt. Då åker kniven fram. Så där. Rårörda lingon. Fy fasen vad nice. Och lite fläskpannkaka. Lite misshandlad fläskpannkaka. Och ska vi se. Ta lite fläsk här. Sjukt gott. Alltså fläskpannkaka, det äter inte jag ofta. Det är nog många år sedan jag käkade det sist. Ja, det här var ju vansinnigt gott. Vansinnigt gott. Det här kommer jag göra flera gånger i min gjutjärnspanna. Men nu har jag i alla fall lärt mig att jag ska nog ha den på lite längre. För den var inte riktigt... Jag hade nog velat haft den lite mer stekt på undersidan. Eller på båda sidorna. Glödbädd och låta den stå lite längre. Det hade nog blivit perfekt. Dricka lite vatten här. Ja, det var väldigt gott i alla fall. Det ser kanske ut som hundmaten, men det var väldigt gott. Det var inget restaurangupplägg direkt. Väldigt gott i alla fall. Är det någonting ni undrar över? Skriv en kommentar där nere. Är det någonting ni vill se? Skriv en kommentar och kanske jag gör det i framtiden. Likea, subscriba. Gå in på Buy Me a Coffee. Skänk en slant. Som sagt, skriv vad ni vill där nere. Inga elaka saker dock, men jag svarar på allt. Så får ni ha det bra. Och ge er ut i naturen. Vi hörs och ses. Ha det bra. Hej då.